Hej mina kära vänner, vill ni höra om allt drama i mitt liv? Klart ni vill. Ni ska få se här också. Kolla, så himla söt som ligger där. Titta på mig när jag sminkar mig. Okej, som ni vet så hade vi ju vår slutbesiktning i tisdags. Och vi firade ju sånt här på kvällen. Vi köpte sushi för att nu är vi färdiga. Nu kommer vi aldrig behöva ha att göra med music igen. Vi har lämnat vår gamla lägenhet. Allting är klart. Vi behöver inte bry oss om den här skiten som allt det här har varit. Och så här lite i bakhuvudet så tänkte jag att det här är inte sant, utan det kommer vara en massa problem efteråt med den här besiktningen. Jag försökte att inte tänka så, oj shit. Och så här, jag sa typ ingenting. Jag vill inte vara negativ. Men ni vet, man har så här magkänsla. Liksom allting annat har varit allt annat än bra. Och det har varit massa problem och ingenting har gått till som det ska. Och ni vet, så liksom varför skulle slutbesiktningen göra det? Jag berättar inte så mycket om slutbesiktningen för jag tänkte det är inte så kul. Men det var ju i alla fall så här att det var vi. Och sen så var det de som ska flytta in i lägenheten. Och sen så var det vaktmästaren. Och de som skulle flytta in, de fick ju liksom gå runt så här och godkänna om de tyckte städningen var bra. Det var liksom deras del. De godkände ju städningen och sånt här. Och sen då vaktmästaren skulle gå runt och godkänna lägenheten liksom. Och hade ett besiktningsprotokoll som han fyllde i och sånt här. Och han gick runt och kollade på allting och tog bilder och sånt här. Och alltså allting som är fel med vår lägenhet är ju liksom fel som har varit där sedan vi flyttade in. Och fel som vi har påpekat under 3 års tid. Och som inte har blivit åtgärdat. Och han gick ju runt där och det var lite kul för att han typ så här, han påpekade spisen. Att det var fel på den liksom. Och att, alltså så här, vår ena sån här knapp som man vrider på, den sitter liksom utanför spisen och är helt sönder. Men det är ju en sån grej. Jag är 100% säker att han som var där på slutbesiktningen är han som var där och sa att det var inget fel på den spisen. Det är ingenting de byter ut. Men han påpekade det under slutbesiktningen och bara, varför ser det ut så här liksom? Eller så här, la en pik om det. Och sen bara direkt bara, den har sett ut så hela tiden. Ni har varit här och ni sa att det är inget fel på den. Så det kan jag liksom inte säga någonting om. Så här. Alltså, han bara gick runt. Och sen så sa han, ja nu har jag kollat på allting. Och nu behöver inte ni vara här mer. Så vi lämnade in nycklarna. Vi skrev inte under någonting eller så här. För det brukar man ju göra. Man brukar ju behöva skriva under med sitt namn och så här. Att man har godkänt typ nyckelöverlämningen eller besiktningen. Men det behövde vi inte göra, utan han sa bara att ja men ni kan gå. Och vi bara okej, det är inget mer som ska göras. Han bara nej. Så då gick vi ju. Och så sa han att ja, det jag har anmärkt här på besiktningen, det är bara som jag anmärker för att vi ska kunna veta det i framtiden. Och det finns inga protokoll från när ni flyttade in, för det fanns inte. Där gjordes ingen slutbesiktning när vi flyttade in, jättekonstigt. Så det finns inga protokoll, så de kan liksom inte bevisa att det är vi eller någon annan. Så man bara, ja okej. Okay. Och så sa han att det här är ingenting som jag beslutar om, utan det här skickas till förvaltaren eller fastighetsägaren och så tar de beslut. Protokollet kommer ni få digitalt på mail senare. Vi bara okej, okay, ja ja. Och så gick vi. Jag fick då protokollet dagen efter på morgonen och ser då genast att de har markerat en massa saker som det står att hyresgästen ska ersätta. Och jag bara, vad är det här? Så jag går igenom det och då är det bland annat i princip alla dörrar i lägenheten. Jag blev så jävla arg för de här jävla dörrarna. Sen dagen vi flyttade in så har jag felar med allt. Vi har skickat mail. Vi har velat få de här dörrarna fixade. För alltså de ser för jävliga ut. Där är någon dörr där det ser ut som någon har stått med en kniv och bara huggit på den liksom. Så jag känner mest bara, hur kan man ha mage att skicka det till oss? När vi liksom så här har
klaga på det här hur länge som helst. Och han som sitter och beslutar om detta, han kan bara öppna sin mailinkorg. Så har han typ 100 mail från mig som jag har skickat. Där jag bifogat bilder på just dörrarna. Och anledningen till att jag har skickat så många mail är ju för att han aldrig läser mina mail. Och så var det någon anmärkning med väggen som de också tyckte att vi skulle ersätta. Det var pluggar som hade blivit överspacklade och målade på. För det första så var det i nästan alla rum när vi flyttade in. För det andra, det är det man ska göra när man flyttar ut. Så då börjar ju jakten på den här personen som jag ska komma i kontakt med, som det inte går att komma i kontakt med. Jag tänker, men det här kan ju ändå gå ganska smidigt, för att jag fick hans nummer för att det var han jag skulle boka slutbesiktningen hos. Tror ni inte då att han har bytt nummer? Jag ringer där och så får jag upp så här: abonnenten finns inte längre. Så då ringer jag till Newsec och deras växel och frågar där. Och kopplar mig till honom, och självklart svarar han inte då. Alltså bara när jag skulle boka slutbesiktningen. Jag ringde honom i typ 5 dagar. Typ så här 20 gånger om dagen. Och det tog så lång tid att få ett svar. Så jag ringer till växeln igen. Och så frågar jag även om jag i så fall kan bli kopplad till Helsingborgskontoret istället och få prata med någon annan. Men det går inte, för de har inte hand om det. Så den vägen gick inte att ta, utan det är bara genom en person, så smidigt. När den personen varken svara på mail eller i telefon. Så hon bara, ja, jag kan skriva till honom och säga att du vill att han ska ringa dig. Jag bara, ja, okej, alltså så här, det finns inget mer att göra. Jag bara, gör det. Ringer han den dagen? Nej. Jag ringer honom i morse också. I samma växel. Och så, han hjälpte lite med han jag pratade med idag. Han bara, har du mailat om detta? Jag bara, ja, jag har mailat honom. Och så sa jag det bara, men han svarar aldrig på våra mail, så det är liksom, jag kommer ingenstans där. Så försökte han ringa till honom, han i kundtjänsten, eller växeln, försökte ringa till han jag försökte få tag på. Och han svarade inte honom heller. Så han bara, ja, jag fick inte tag på honom heller, men jag kan skriva ett mail till honom där jag skriver att du vill komma i kontakt med honom. Och då säger jag bara, kan jag få hans direkta telefonnummer istället så att jag kan ringa? För det känns väldigt... Alltså jag vet inte, jag känner mig dum. Jag ska ringa och trakassera dem på växeln hela tiden för att jag vill komma i kontakt med någon annan. Så om jag kan få hans direktnummer lite smidigare. Han bara, nej, vi får inte lov att ge ut folks nummer. Jag bara, okej. Okay. Och så säger jag bara att, han vet ju vad ärendet gäller. Så säger jag bara att jag skulle gärna vilja komma i kontakt med honom ganska omgående innan liksom ni börjar skicka ut fakturor, och jag kommer behöva liksom bestrida dem, och det är liksom bara lättare att försöka reda ut det innan vi kommer dit där. Och han bara, ja, nej, men vi får inte lov att ge ut nummer. Så jag bara, okej, okay, kan inte göra så mycket mer där. Så jag liksom säger tack till honom för att han kan skriva mejlet och bla bla bla. Och så är det liksom inte mer där. Så nu behöver jag bara så här hoppas på att han kanske ringer upp mig. Vi vill ju liksom så här bli färdiga med lägenheten nu. Och bara så här kunna släppa det, för det har varit så mycket problem när vi har bott där. Det har sugit, alltså ni vet hur det har varit. Det har varit massa problem och de har vägrat fixa det. Det var därför vi flyttade. Så vi vill liksom bara bli av med skiten. Jag vill aldrig ha med Newsec att göra igen. Alltså om ni ska flytta till en hyreslägenhet, välj aldrig Newsec. Sämsta företaget någonsin. Bara så här tips från coachen. Så det är det dramat som pågår just nu. Så får vi se hur det går. Alltså titta, det ser ut som jag är så här 3 år gammal. Jag har så här matfläckar som inte går bort, som ser bara spilt. Och sen har jag själv spilt på tröjan också. Fresh. Jag ska försöka sätta upp mitt hår, för att mitt hår är ganska fettigt. Så jag skulle vilja få upp det lite så att man inte tänker på det lika mycket. Jag ska tvätta håret ikväll. En sak om mig är att jag är mycket dålig på att sätta upp håret. Du vet inte, alltså jag skulle typ såhär vilja kanske, alltså om jag typ flätar det här håret här framme. Det är så jobbigt, för jag
Alltså en del saker är fortfarande så här nerpackade och sånt. Så det är typ inga liksom gummiband och såna grejer. Man kan ju inte direkt göra så jättemycket med ett gummiband. Här är dock lite klämmor, vi kanske kan försöka med det. Men om jag typ försöker göra någon så här lite inbakad fläta, så att jag liksom så här bara får undan det håret här framme. För jag tror att jag ska sätta upp det liksom i en hästsvans sen. Om jag bara flätar det här neråt så att flätan håller sig. Och så tänker jag att jag sätter klämmor här bara så länge. Den här sidan blir ju jättemycket sämre. Alltså jag typ så har aldrig lärt mig att göra uppsättningar för så här. Typ när jag var tonåring, då ville jag absolut inte så här sätta upp håret på något sätt. Alltså göra uppsättningar och sånt här. För, alltså jag vet inte, jag tycker alltså man ser ju mycket yngre ut när man har håret. Där var lösare det fanns. När man har håret uppsatt liksom så här med flätor och grejer. Och det var ju det sista man ville när man var i den åldern. Då ville man ju se äldre ut. Så jag hade ju alltid håret typ utsläppt. Men nu är det väl lite så här tvärtom. Nu vill man se ung ut. Alltså kolla, den här flätan blev ju inte fin på denna sidan. Den typ så står ut jättemycket, men skitsamma. Alltså jag kan inte göra det bättre, så det är faktiskt inte lönt att klaga. Så tänker jag att jag så försöker kamma bak, kamma bak det här håret som är här. Jag har typ inga stylingprodukter. Jag har lite mousse här. Det kanske man hade kunnat lägga ut lite så att det kanske kan lida lite. Alltså jag har lite så här typ gjort av med en del stylingprodukter för att en del saker ligger fortfarande nerpackade och sen en del saker har jag lagt bland mina hårgrejer för att jag ska typ inte ha hårgrejerna här inne. Utan det tänkte jag att jag skulle ha med mitt sminkbord. Så har jag lagt det där och så ja. Jag är av med grejer. Kan inte hitta. Inte lätt att flytta. Den här vloggen kommer att bli en sån här jättesnack-vlogg, känner jag. Ni får höra mig babbla i typ 2 timmar. Så jag hoppas ni tycker om det. Jag testar det här. Att bara lägga ut det. Jag vet inte om det här är en bra idé eller inte. Jag har fått jättemycket babyhår här som bara står åt alla håll och kanter. Ja men typ så här. Kan inte det? Det var lite fint. Vet ni vad jag älskar med att det är sommarklänningar? Att man bara så här kan slänga på sig en klänning och så ser man liksom snyggt klädd ut. Och klänningar är så fucking bekvämt. Alltså det är som att typ springa runt med en pyjamas hela dagen. Och det är liksom mitt drömliv. Här har ni dagens outfit. Jag påbörjade ju lite projekt på balkongen i förra vloggen. Jag började lägga trall. Och jag fick ju hem trall från Rusta. Jag har fått så här returblankett som jag kan skriva ut. Och så ska jag skicka tillbaka dem. För jag var inte nöjd med det. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte där. Jag tänkte inte. Det var det som var problemet. Men jag har inget bläck i min skrivare. Så Sebbe ska skriva ut det till mig på måndag. Så vi får vänta lite med det. Men jag är nästan helt färdig med trallen. Kolla här. Jag behöver bara såga den. Alla de som står upp här och den där. Och det tänkte jag göra nu. Så kolla här. Så snyggt det blev.
liksom, det är utskuret för alla de här grejerna. Alltså jag kommer bli copyrightad av deras jävla disco där borta. Här är en rak linje hela vägen här med allting som har blivit sågat. Alltså så jävla snyggt! Alltså vet ni vad? Jag lyckades få tag på den här lilla mannen, besiktningsmannen. Och han sa att det fanns tydligen gamla protokoll. Varför man nu inte så här har visat det för personen som besiktigar vet jag inte. Men ja, man ska göra det svårare än vad det är. Och i de protokollen så stod det att skadorna redan fanns. Så han sa att det inte ska påverka oss. Så vi hoppas att det han säger även stämmer på fakturan. Jag vågar inte fira förrän vi får den faktiskt. Nu ska jag ta mig an det här lite. För det här är ju lite tyger som jag ska använda. Och de har jag tänkt att jag ska vika in. För de är tvättade och klara. Och de har jag tänkt att jag ska ha i det här skåpet. Men som jag sagt innan så vill jag ju kapa av benen på den här. Så det ska jag ta och göra. Har du den där? Ja. Jag fick mig att lyfta dem. Okej. För att jag inte ville skapa den i golvet. Oh, fingrar. Så. Inga fingrar. Nej. Ah, rakt på min fot! Aj, aj, aj. Jag ska bara sanda här lite. Och nu, när jag ändå har den stående så här tassar, så att jag kan flytta den lite fritt sen. Jag tänker att jag sätter de här stora så här på den här ytan. Så där. Och sen så tar jag de här lite mindre och sätter här där jag har sågat. Så blir det liksom lättare att flytta på den sen också. Jag vill sätta en till stor här i mitten. Sådär. Akta fingrar. Inga fingrar eller tår i vägen. Nej. Så, tack. Den har ju blivit ganska skitig när den stått i badrummet. Den har ju varit så himla hög så det är liksom inget ställe jag så här har nått upp på och städat jättenoga så ofta. Så jag behöver torka av den ordentligt här. Så att allt damm försvinner. Men alltså det här blir ju skitbra. Och jag var verkligen i behov av lite mer förvaringsgrejer. Just min kontorsdel. För att jag har ju ganska mycket. Alltså typ såhär virkningsgrejer. Jag börjar få mer sygrejer. Jag tänkte att min symaskin kanske kan stå uppe på denna också. Så det här var verkligen en smart lösning. Igår så satt jag och kollade runt på massa YouTube-videos. Såhär sy-tutorials. Och sen så satt jag även och kollade runt på en massa mönster. För att jag vill ju börja sy. Jag vill så gärna ha mer kläder. Och liksom, jag vill inte köpa nytt. Och så här, man kan inte jättefina saker second hand. Men alltså, man måste ju lägga ner lite tid på det. Det måste man ju få liksom så här, hitta de bra grejerna. Men alltså, jag vet inte. Alltså så här, många gånger på vissa ställen så tycker jag alltså det har blivit väldigt dyrt. Med second hand kläder. Och det är ju för att det har blivit väldigt populärt. Och många gånger så tycker jag att det faktiskt är för dyrt. Alltså det är flera gånger jag har varit på olika ställen där jag så har hittat kläder och typ. Alltså de har inte helt svart hela. Och så är det typ så
t-shirt och de vill ha typ 150 spänn för det. Jag bara, alltså det där är dyrare än en ny t-shirt som är hel liksom. Så jag har ju kommit in på det här nu att jag vill börja sy mina egna kläder, för att jag har ju insett det att det är ju väldigt enkelt. Alltså många av så här klädesplagg, den stilen av kläder eller den modellen av kläder som jag tycker om, är väldigt simpla. Och om man ser dem själv så är det jätteenkelt. Så då tänkte jag, varför syr jag inte bara kläderna själv? Och så behöver jag inte ens så här känna skuld över att jag typ köper nyproducerat tyg. Utan det finns ju redan massa tyg som man kan hitta second hand och göra jättemycket roliga grejer med. Så igår satt jag och tittade också på massa mönster, för jag är, alltså jag är inte helt säker om jag ska försöka rita ett eget mönster utefter kläder som jag redan har, eller om jag ska köpa typ två mönster. Mönster var faktiskt dyrare än vad jag trodde att det skulle vara. Det var typ så här bordar eller vad det heter, och så fick man typ så här tre mönster i ett och så massa olika storlekar. Så det känns ju ändå liksom värt det. Så kan man ju liksom göra många av samma. Och sen så här typ tweaka det lite också. När jag känner att jag har blivit lite bättre på att sy. Jag är liksom en nybörjare, så jag känner inte så här att jag kan göra det helt på frihand redan liksom, utan ett mönster tror jag. Så jag skulle nog vilja köpa kanske två mönster och utgå från det. Jag behöver kolla runt lite mer och så här verkligen bestämma mig i så fall för vad jag skulle vilja ha. Så att jag väljer någonting som jag faktiskt har mycket nytta av. Men det här får bli mitt syskåp. Så där. Så kan jag få mina såna här grejer här. Så behöver det liksom inte ligga framme och samla damm. Alltså hur bra blev inte detta? Jag satte symaskinen allra längst ner. Åh! Love it. Jag ska ta bort allting som står här. Sådär. Tanken nu är att jag ska flytta mitt kontor till den här hörnan. För jag har ju insett att jag hellre vill ha det här. För att det blir liksom alldeles för mycket saker på andra sidan. Och här blir liksom ingenting. Så allting som ni ser där borta ska liksom över på den här sidan. Och sen så kan det liksom mer bli värdigt där. Så att här inte står massa saker. Så jag tänker att jag också ska flytta över flyttlådorna som står där. Och liksom ställa här så att allt sånt är samlat på ett ställe. Och att denna sidan liksom mer är klar. Och att det inte är så stökigt där. Nu har jag ju flyttat på i princip allting i detta rummet. Men jag ska visa er lite hur det blev. Till slut så har jag ju kunnat flytta soffan längre bak. För att den har ju stått alldeles för nära tvn nu. Och så blir det liksom mer utrymme för matbordet här. Och så får vi också lite mer så här hum om hur vår nya soffa kommer kunna vara. Den kommer liksom inte vara lika stor och klumpig som denna. Och sen här blev det liksom mer plats till det här. Så jag satte upp det lite här så länge. Vet inte helt om jag ska ha den här eller inte sen. Och sen så gjorde jag lite så här. Byrån har jag tänkt att jag ska ha där. Jag har tänkt att jag ska sätta upp en av de tavlorna på väggen senare. Vi får se lite vad jag väljer. Och sen satte jag fåtöljen här. Tänker att det här kan vara ett trevligt ställe för katterna att ligga och sova på. Jag flyttade hit dynorna här. Vi ska ju ha dem här på utemöblerna sen när balkongen är färdigfixad. Så får vara här så länge. De här står ju fortfarande här. De ska in och walk-in-closeten sen. Förhoppningsvis så kan jag fixa med det nästa vecka, eventuellt.
jag får bort dem här också. Och så flyttade jag ju över alla flyttlådor och skit till den här sidan. Så att vi har liksom kaoset samlat på ett ställe istället för att det är överallt. Så det känns lite bättre. Men mycket av det som står här ska ner i källaren sen. Men våra utemöbler står ju i källaren. Och alltså där får inte plats en endaste pinol till i det där källarförrådet. Det är så proppfullt. Så ja, det får stå där så länge tills balkongen är fixad och vi har fått ut utemöblerna. Och då kan vi börja ta ner andra saker i källaren. Tanken är ju att det ska bli lite mer organiserat här i min kontorshörna sen. Jag ska köpa såna här Kallax-insatser och sätta första och andra raden hela vägen så jag kan ha massa grejer här i lådor liksom, och det kommer ju bli hur mycket förvaring som helst. Och sen så ska jag ju bygga på en baksida här så att det ser ut som att det här liksom är en riktig vägg som då också ska målas i samma färg som jag ska måla väggen här. Nu råkar jag zooma här, jag vet inte vad jag sysslar med. Ja. Så att allt går i samma färg. Men jag tror att jag trivs bättre med kontoret här faktiskt. För att här är också fönster. Så det kommer in lite luft också. Det här som jag sa innan med att liksom alla möbler är inte så här i den här hörnan. Utan det är mer utspritt liksom. Lite mer luftigt. Så det här tror jag att det kommer att bli jättebra sen. När det är helt färdigt här. Hej! Hej! Hej Dan! Hej! Hej! Den där ska ut i bilen också sen. Det är så här en nödlåda med som man kan skotta ut sig själv och reflexvästar och vantar och grejer. Ifall man fastnar i snön eller någonting. Jag gjorde lite fint här också för jag skulle filma bordet. Så jag satte dit de här ljusstakarna. Vi får se hur länge de får stå där. Innan någon kanske tycker det är kul att putta ner dem. Och sen här så satte jag faktiskt upp den här lampan, för här blir så himla mörkt på kvällen. Skönt att ha någon belysning här. Det här är ju inte slutresultatet, men det är skönt att liksom bara så här få lite mer ordning på det hela. Så att det liksom är lättare att typ städa här och leva här. Många av grejerna som jag har planer på, som jag vill göra här i lägenheten. Det är liksom inte så här, jag ska inte göra dem imorgon. Men jag vill heller inte att det liksom ska vara så här soptipp. Fram tills jag tänker att jag ska fixade. Så jag försöker att ta efterhand ändå få det något sån här i ordning. Välkommen till salongen. Tack. Ditt hår blir lite jätterått. Sebbe håller på att föna sitt hår i badrummet. Men alltså jag behöver typ duscha nu för att jag tänkte smörja in mig med lite sån här Dove brun utan sol lotion. Jag vill att jag ska torka in lite innan jag går och lägger mig i sängen. Så det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tittat om den. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!